Ja, god. Jag är lite tveksam. Jag vill jämföra. Men vadå, tycker inte du den var god? Jag är tveksam till om jag tycker den var god. Jag tror att det är Carlsberg guld. Jag gissar på något lite sämre. Eller bättre. Så här har jag alltid sagt. Vissa säger, jag hatar Heineken. Jag hatar Lappinkulta. Jag hatar Norrlands guld. Jag har aldrig fattat vad skillnaden är. 3 av 5. Öl är ändå gott. Ja, men ja, 3 av 5. Det här är godare. Ja, det tyckte jag också. Jag tror att det här kan vara Pilsner Urquell. Star och Prama. Jag tror att det är tjeckisk. Mm. Det kan det nog vara, ja. Det var godare. 4. Stark 4. Du måste ju spara 5:an till sista. Ja, stark 4 av 5. Ja, men. Ja, vi är eniga. Oj. Ja, men den var också ganska god, tycker jag. Mm. Den var liksom lite fräschare. Jag funderar på om det är en sån där sån... Väldigt syrlig för att vara. Precis, att det är någon citrusgrej. Ja, men den här var 4 också. 5 får ingen. Om det skulle vara en riktigt... Om man sitter ute och det är en riktigt varm dag. Ja. Iskall, sån här är en 5. Men nu kanske det var en svag 4. Ja, jag hörde så inte så mellan, gott. Mellan var godare. Ja, jag tycker den sista var godast. Alltså att det blir det stigande kurva. Först sämst, mellan, sist bäst. Just det. Och får vi en till så kommer den vara bäst. Ja. Ända tills du blir för brusad. Ja, ja, precis. Jag är sådär, oj, den här var ännu godare! Jag tycker den första var minst god. Sen tycker jag att den sista kom emellan och sen den godaste var 2. Mm. Men de var, ja, så tycker jag. Staropramen. Ja, vad bra. Jag har alltid inbillat mig att den är säkert inte så god. Du har alltid hatat den. Nej, men jag köper aldrig den. Jag tänker alltid man kan nog lika gärna ta en Falcon det var istället. Den här då. För det är billigare. Mm. Och det var ju korrekt då, vad skönt. Kung! Kung! Shit, jag tror aldrig jag har druckit din favvo. Ja, det är min favvo, kung. Ja. Vad är till? Nu kallas du det. Nu, kungen. Kungen. Kung är inte gott. Nej, men den är god. Jag tror aldrig jag har köpt den här. För den ser så B ut liksom. Är den B? Vad kostar den kung? Kostar alltså... Nej, den var ju, den var ju A. Den kostar halva priset från Staropramen då. Asså. Halva? Är den så dyr Staropramen? Mm. Shit, ja. Vad ja, mycket kung du ska köpa. Jag ska köpa så otroligt mycket kung. Lucy. Vad fan? Hur skulle man kunna gissa det här? 40 kronor för en burk. Men den var också väldigt god. Men kung var godast. Kung var godast tyckte du. Jag tyckte den var näst godast. Men Staro, vilket jävla skit. Ja. Bryggeri. Vad kan man dra för slutsatser av det här då? Mellansegmentet på öl ska man ha sig borta från. Just det. Antingen gå billigt eller slå till på stort. Mm. Då kan du inte misslyckas. Det är lite konstigt, för det är tvärtom alla andra grejer. Man ska alltid sikta in sig på mellansegmentet. Ja. För att få mest value, bang for the buck. Men inte när det gäller öl. Det här är säkert en sån som inte finns om en vecka. För att de har bara gjort 20 burkar eller någonting. Du får köpa på dig några så du har. Då kan man ju fatta att de är dyra. Om de bara är 20 burkar. Ja. Hej, hej. Hej.